ingenting, den här lilla cykeln. Susanne Ljungskog som vann VM-linjelopp i Belgien i lördags kommer hit någonstans. Den här väger en hel del. Hon får komma och berätta om en liten stund. Jag förstår inte varför vi ska ut på de här ändlösa promenaderna hela tiden. Jo, det är väl för att stimulera din tankeverksamhet, ge dig nya idéer. Du vet, de gamla grekerna, de har den här peripatetiska skolan där man promenerade, pratade, tänkte på en enda gång. Det finns en avgörande skillnad. I Grekland är det varmt, här är svinkallt året om. För övrigt så är ju lövernas gula och bruna, de trillar av och hamnar i oordning, så ser det alldeles förskräckligt ut. För övrigt så händer ingenting. Det är ingen dramatik, det är ingen action. Titta här, gnällgubbe. Här ska du få ett paket med action. Sundgren och Wiklund värmer upp inför säsongstarten av Bionytt. Lördag direkt efter Bio 4. 3, 4, 5. Lite mer. Har du prövat nya... I lördags så fick vi en ny guldstjärna när cyklisten Susanne Ljungskog från Halmstad vann VM-guld i damernas linjelopp, och det gjorde hon i Belgien. Mm. God morgon, Susanne. God morgon. Välkommen. God morgon. Gratulerar. Tack så mycket. Du har VM-tröjan på dig. Det är den man får när man vinner. Ja, en sån fin tröja. Mm. Sitter bra. Den sitter fint. Ja, det känns väldigt bra. För hur länge måste du ha den här på dig nu? Den ska jag ha under hela nästa säsong tills nästa VM då. Så att ett helt år. Den kommer lukta skönt när du är färdig. Jag hoppas att jag får några fler. Lördags var detta. Hur mår du idag? Jag mår bra. Jag har nog smält intrycket lite då, att jag vann. Att jag verkligen vann VM. Jag har förstått det nu. Så att nu börjar jag känna mig lite mer normal igen. Men 13 mil. Ja. Det är långt det. Ja, det är långt, men... Och det är det kanske inte för er cyklister. Sådär. Vi körde ju Tour de France där, då körde vi 14 dagar och någon etapp där var över 16 mil. Så att, nej, 13 mil, det var inte så långt. Hur lång tid tar det för dig? Det tog 3 timmar för oss. 3 dygn för dig. Vi ska titta på hur det ser ut när du gick i mål. Här kommer du. Wow. Vad är det vi ser här? Där kommer jag. Jag är längst upp till höger. Och nu har jag ledningen. Ja, just det. Och jag hann inte ens göra... Du smög förbi. Du kom bakifrån. Ja, jag kom bakifrån. Ja, jag låg på andra hjul in i spurten. Och hon som låg framför mig då, hon drog igång. Så jag fick lite lä och sen... gick jag förbi då när det var 150 meter kvar. Så. Du får det låta så enkelt. Ja, men ja, just då så kanske det var enkelt. Ja, men säg som det var, ärlig. Nej, det var inte enkelt. Det var det inte. Alltså, det är enkelt nu efteråt, men just när man är i den situationen så är det inte enkelt. Det... Hur tänkte du då? För du visste att nu är det sporten som gäller om man ska vinna detta. Vilka tankar? Nej, men jag hann ju inte tänka så mycket, för jag kom ju kapp precis bara när det var 700-800 meter kvar. Så då tänkte jag bara att nu har vi chansen att vinna VM och självklart så måste jag ta den chansen då. Och sen hörde jag Glenn i mikrofonen och hade örat där, så att idag Susanne, då ska du vinna VM-guld. Och så tänkte jag, jajamän, det ska jag göra. Så att det var det jag tänkte på, bara att jag ska ta det. Det var inga problem med kraften alltså efter 13 mil? Nej, det var inte det. Nej, jag har tränat mycket så det är 13 mil klarar jag. Och när du säger Glenn i örat, vem är Glenn? Ja, Glenn Magnusson, våran damcoach. Och honom har du alltså en liten snäcka i örat under tiden? Precis. Alla vi tre tjejer under loppet då, och så stod han i kontakt med oss och vi hörde vad han sa och vi hörde varandra. Så det är bra, då har vi full koll på läget, vad som händer. Men kan ni prata med varandra tjejerna emellan? Mm, absolut. Vad säger man då till sina lagkamrater? Go, go, go. Ja, precis. Nej, men det är lite olika. Det beror på lite hur situationen ser ut och sådär. Men ofta så är det ju att kom igen nu kör vi hårt. Och vilka som är uppe på toppen och kör, då får man liksom kolla läget lite. Och så kanske ta ett ryck eller ja. Mm. Man får ha bra kommunikation helt enkelt. Akta dig för italienska, nu kommer den fransyska. Ja, precis. Se upp nu och kör höger. Hårt nu eller ta det lugnt. Och, ja, det kan nog. Men det här är ju fullständigt galant, det är ju så hemskt roligt. Men alltså den här, ska jag säga, tränarvardagen, träningsvardagen, hur ser den ut? Just nu, 4 veckor framåt, så kommer den se väldigt annorlunda ut. För jag kommer inte träna någonting nästan nu. För jag har det slut på säsongen nu då. Så att jag ska vila och ta det lugnt. Men som under säsongen så är det ju jättemycket träning. Jag tränar väl mellan 20 och 35
timmar per vecka då. Och det blir ju mycket, men det känns som att man måste träna mycket om man ska kunna bli riktigt bra. Men du cyklar inte bara, du är styrketräning också? Ja, jag försöker vara allround så att jag inte bara är konditionsmässigt bra, utan jag är stark i ryggen och magen och gör lite armhävningar och sådär då. Och på vintern nu då så blir det mycket löpning in i skogen och uppbyggnadsträning med stången på knäböj och grejer. Så att det låter inte sådär jätteglamoröst. Nej, men det har sin tjusning också. Ja. Vad är det som tilltalar dig i just träningen? För det är ju egentligen det, den större delen av tiden består av träning. Absolut. Nej, men det är en utmaning att se hur bra man kan bli helt enkelt. Jag vill se hur mycket min kropp tål, och cykel det är ju bland det tuffaste man kan hålla på med då, så att absolut. Det vill till att man har en lätt cykel då, alltså den här kan man ju lyfta på ena fingret. Kan du det? Ja, faktiskt. Ja, men hur mycket väger den där? Den väger nog en, nu är jag ingen expert riktigt, men 6,5-7 kilo. Och vad är det om man jämför med min rostiga treväxlade SEO som står hemma i garaget? Ja du, den väger nog en, vad kan vi gissa på, 15-16? Ja, det är ingenting man cyklar 13 mil med. Vad betyder den här vinsten nu för din karriär? Jag har inte tänkt så mycket på det, så jag vet inte riktigt vad det betyder. Men för mig själv så betyder det i alla fall att jag uppnått ett av mina största mål som jag haft under min karriär. Och det känns ju väldigt lugnt och fint att man har klarat av det då. Och sen har jag fortfarande två mål kvar. Och det är att försöka vinna Tour de France och försöka vinna OS. Mm. Så att det är stora mål, men det måste man ha om man ska nå toppen. Ja, det tycker jag absolut man ska ha. Men än så länge har inga stora sponsorer hört av sig eller så? Nej, inte än så länge. Vi får försöka jobba på det. Här kommer en som gillar dig, ett fan. John på Studioman. Tack så mycket. Vi är alla dina fans. Tack. Stort grattis än en gång. Det var jättekul att du kom hit. Mm. Du behöver inte cykla hem till... Nej, jag tar flyget idag. Det är bra. Tack ska du ha. Tack. Då är det dagens